Då vill du ha mig till vänster, va? Jag flyger. Jag flyger. Du flyger. Ja! Torship Monster of One 3-3, contact fighter control. Skysst ut det här. Torship Monster 1-3-3, you're clear to commence. 1-3-2, confirm ready to play. 2 ready to play. 1-3-3, split up, heading 360, 1 go left, act as target. 1-3-3, 2, I go right. 12,000, right on traffic. 1-3-3, 2. RTG, fight. Nej, får du vara lite försiktig nu. Här kan vi. Nej, du behöver vika. Fick vika? Du kan få en ur dig. Målvinkel, eller? Ja, precis. 120. Nej, råd. Det var precis spåret. Nu kan dra dig lite mer bakom så att du har en bättre skjutkon. Försök bedöma din fart. Hela tiden ligger och tjänar. Jag vill ju öka oss lite grann, va? Här kan du plocka något. Ja. Bra. Jättebra, va? Perfekt. 1-3-3, 2, guns, kill 1. Nothing kill, 1-3-3. Cobra, 2-ship, 1-3-3, next. That will be the last one. 1-3-3, split up, heading 250. Number 1, go left, act as target. 1-3-3, fight on. Fan, Kalle, jag ser honom inte. 1-3-3, 2, no joy. Mission slightly above. Continue right track, I'm at offensive right. 1-3-3, roll out, 240. 1-3-3, 2, Tally 1. Continue. Kolla din höj. Jag dakar på. Jajamän. Alltså, få in det tänket redan nu. Jobba med den metodiken. Nu är en massa fart. Då får vi två. Precis, bra. 1-3-3, 2, ganska, 2-1. Copy, 2-1, 2-3, stay offensive. Cobra, 2-ship Monster 1-2-3, RTB Malmö. 2-ship Monster 1-2-3, make heading 050. 2-ship Monster 1-2-3, wind right 70 degrees, 10 knots, runway 19er, clear to land as number 1. Number 19er, clear to land as number 1, 2-ship Monster 1-2-3.